Vi ska nu ta och räkna på lite mer avancerade gränsvärdesberäkningar. De tidigare två, de har ju varit lite grann för att på något sätt illustrera vad är gränsvärde. Nu har vi här då limes, x går mot 0, av uttrycket 15x plus 3x kvadrat delat på x. Och nu upptäcker vi här någonting intressant. X ska bli 0, men vi har delat med 0. Och det innebär att ja, det får vi ju faktiskt inte göra. Vi får inte dela med 0. Men vi kan med hjälp av algebra faktiskt komma fram ändå till vad blir det här uttrycket när x närmar sig 0. Och i princip så kommer vi att göra lite algebra och sen säga att x är 0 och räkna ut vad blir det då. Men just nu så kan jag inte sätta in en nolla här för att jag har delat med x. Sätter jag delat på 0 så vet jag inte vad svaret blir. Men vi gör så här då att vi tar och skriver limes. X går mot 0. Och sen tar vi och tittar på det här. Går det här på något sätt att förenkla det här uttrycket och förkorta? Ja, vi ser att i täljaren så kan vi bryta ut ett x. Så alltså, det fanns ett x i 15x och det finns x upphöjt till 2 där. Så kan vi bryta ut ett x ur varje. Och skriver som x gånger parentes 15 plus 3x. Multiplicera in x så får jag tillbaka det. Och sen dela på x. Nu är det ju så här, nu står det x gånger där och så står det ett x där. Det innebär att de här två, de får jag förkorta mot varandra. Så vi fortsätter skriva. Limes, x går mot 0 för 15 plus 3x. Det vill säga, jag vill ta reda på, vad händer när x blir 0 för det här uttrycket? Skriver lika med. Nu kan jag ta bort det här limesuttrycket som står där och fylla i en nolla istället för x. 15 plus 3 gånger x som är 0. Och då säger jag 15 plus 0. Det är lika med 15. Så alltså, när x går mot 0 så kommer det här uttrycket att närma sig 15. Så att även om jag har delat med 0 så kan jag lista ut att ungefär vilket värde kommer jag att ta när x är lika med 0. Och det är så vi gör. Vi använder lite algebra för att förkorta bort x. När vi inte har något x i nämnaren, då är det ofarligt att sätta in nollan i vårt uttryck här. Och då kan vi räkna ut att det blir 15. Så gränsvärdet är 15. Den här kommer att bli i princip 15 när x närmar sig 0. Tack!